Ursäkta, på fredag firas den internationella kaffedagen. Är det någonting ni tänker fira? Det tänker jag verkligen fira, vet du. Jag börjar fira den redan idag. Jaha, hur firar ni då? Men jag börjar min morgon med en Irish coffee. Ja, vet du, då kanske man kan ta en till lunch också, vet du. Det var en kiva start på dagen. Drack ni en Irish coffee till morgonmål? Nej, vet du, det gjorde jag nog inte. Jag skojar bara, vet du. Jag lämnar bort kaffe. Ja. Så jag körde den utan kaffe, den där, vet du. Man ska vara lite försiktig med sådana, vet du, starka preparat som kaffe, vet du. Hux flux så är man sen beroende. Ja, och eftermiddag.